Hej och välkomna till Kristallen i Kiruna och till Konstmuseet i norr. Jag heter Elin Ranestål och jag har producerat vår utställning Samla och visa som äger rum på våning 2 och 3. Så vi ska börja att röra oss uppåt i den här gyllene kärnan som breder ut sig ovanför oss. Vi lever ju under rätt så speciella omständigheter nu. Och det kan kännas som att under året som gått så har tiden som stått stilla eller att tillståndet av ovisshet har blivit mer och mer uttänjt. Och istället för att leva i nuet så kanske vi istället blickar framåt och planerar för framtiden. Och när saker och ting återgår till det normala eller till någon sorts version av det normala. Eller att vi istället blickar bakåt till det tiden som var innan pandemin. Och det är lite så som vi på Konstmuseet i norr förhåller oss till tiden också. För vårt fokus är ju samtidskonst, alltså konst som görs här och nu. Men för att förstå och förmedla den som en del av en längre pågående konsthistoria så krävs det också en uppfattning av vad som har varit. På samma gång måste vi också blicka framåt för att försöka förutspå vad framtida generationer vill ha av museet och av den konstsamling som vi så småningom bygger upp. Så med den här utställningen så vill vi bjuda in våra besökare bakom kulisserna och visa vad det faktiskt är som vi gör här på museet och berätta lite om oss själva och varför, hur och vad som vi samlar och visar. Nu kommer vi ner i det som vi kallar för samlingsrummet där vi inviger besökaren i lite av de frågeställningar som ett museum för samtidskonst möter i just den samlande och bevarande delen av sin verksamhet. Här försöker vi visa konsten så som den ser ut när den förvaras i museisamlingar. Och Konstmuseet i norr är ju fortfarande ett så pass ungt museum så vi har inte mer än ett 20-tal verk i vår samling. Vilket gör att vi faktiskt kan visa mer eller mindre hela samlingen åt gången. Vilket är ganska ovanligt i museisammanhang. För ofta har museer så pass stora samlingar att man kanske bara kan visa några procent åt gången. Men att bygga en konstsamling från grunden innebär också ganska många utmaningar. För även om man har en möjlighet att överblicka samlingen och man har också ganska bra grund för dokumentation i och med att konstnärerna ofta är i livet, så finns det nästan en skrämmande eller hisnande känsla över att kunna ta samlingen i vilken riktning som helst eventuellt. Och det finns inte heller någonting att utgå från, några luckor som behövs fyllas eller några kategorier som behövs kompletteras. Och det som också skiljer sig lite från att samla på äldre konst, där man på något sätt sitter lite med facit på hand över vad vi anser är vissa epokers stora verk och konstnärer, så blir samlandet på samtidskonst lite mer spekulativt. Vi får på något sätt försöka förutse vad framtida generationer kommer vilja ha från vår tids konst- och kulturarv. Så i lite dialog med samlingsrummet där vi visade den samlande delen av verksamheten så har vi den här delen där vi fokuserar på den visande delen av uppdraget. Och här ställer vi ut vår lilla men ständigt växande konstsamling i olika konstellationer och med olika bakgrunder. En sak som man måste ta ställning till i den visande delen är hur mycket man ska vägleda besökaren i sin upplevelse av utställningen. För det ska man ha i åtanke det pedagogiska och förmedlande uppdraget utan att ta ifrån för mycket från en rent estetisk upplevelse eller riskera att man för mycket väljer vilken tolkning av verken som besökaren ska ha. Även om man som utställare väljer att inte vägleda med hjälp av text eller ljud så banar man ändå väg för en viss tolkning av verken genom hur man placerar dem, i vilket rumsligt sammanhang och i kombination med vilka andra verk. I den här första versionen av vår utställningsdel så visar vi 3 fotografier av Cooper and Gorfer tillsammans med en målning och ett collage av Anders Sunna. Och det blir som en sorts tematisk hängning för alla föreställer porträtt av samiska kvinnor. Nu kommer vi in i det som kallas för projektrummet.
För att navigera de här turbulenta tiderna som vi lever i så har vi nämligen valt att göra utlysningar för 3 konstprojekt som på olika sätt kommer färdigställas under utställningens gång. Det första som äger rum både här i utställningen och i en lokal i gamla Kiruna centrum är ett textilt verk av Kirunakonstnären Matilda Kente. Hon utgår från Kirunabornas trasmattor som material som hon plockar isär och sen med hjälp av sin vävstol väver till nya storslagna textila verk som kommer hänga här så småningom. Så länge så ställer hon ut det som blir över från trasmattorna. Varparna som har formats av inläggen som en gång utgjorde de här mattorna. Och det här insamlandet av någonting som finns i var och vartannat hem är ju i sig ett musealt arbete. För det är någonting som vi är väldigt välbekanta med, men som kunskapen om och hantverket bakom kanske börjar försvinna. Det är också ett väldigt tidskrävande arbete och det innehåller ett sorts ifrågasättande från konstnären om produktivitet och vad som anses vara slöseri med tid. Man kan också se en förskjutning i vad som vi i samhället klassar som värdefullt. När trasmattorna gjordes så var tyg någonting som man tog tillvara på. När det hade förbrukats i en form så gjorde man om det till någonting annat. Medan idag så är textilier och kläder någonting vi förbrukar som aldrig förr. Men någonting som vi kanske inte anser oss ha är tid att ägna oss åt sånt här hantverk. På utställningens Instagram- och Facebook-sidor så kan man följa arbetet med de här textila verken där Matilda Kente kommer lägga upp veckovis uppdateringar om hur det går till. Man kan också besöka henne där hon sitter i en lokal snett mitt emot biblioteket i Kiruna och väver på verket. Under utställningens senare del så kommer konstnären Anastasia Savinova också ta plats här i projektrummet, där hon kommer med hjälp av våra besökare skapa en samtida tolkning av ett kuriosakabinett. Och kuriosakabinettet kan man säga var som en föregångare till museerna. Det kunde vara en möbel eller ett rum där man samlade och visade upp sällsynta och exotiska föremål från jordens alla hörn, som man kanske tog tillbaka till Europa efter upptäcktsresor ute i världen. Och i Savinovas version så är det en sorts framtida kuriosakabinett som hon föreställer sig. Och där har det uppstått nya hybrida varelser och former som har anpassat sig och också inlämnat av människan skapade och förbrukade vardagsföremål. Så det ska bli jättespännande att se hennes verk komma till form. Och man kan också följa hennes arbete på utställningens Facebook- och Instagram-sida. Nu är vi på våning 3 där utställningen fortsätter. Och här börjar vi med att fråga oss varför vi människor samlar egentligen. För det är ju så att de första museerna i världen grundades ofta utifrån privata samlingar som man sedan började visa offentligt. Och det verkar ligga lite i människans natur att samla. Man har hittat spår från arkeologiska utgrävningar att vi har samlat på saker i princip sedan vi började bli bofasta. Och vi tenderar också att samla på saker som på något sätt kopplar oss till historien. Det kan vara nostalgiska föremål som har med vår barndom att göra eller med fascinerande föremål från olika historiska epoker. I det här projektet så har vi bett fotografen Anders Kristensson att undersöka och dokumentera vilka samlingar och samlare som det finns i Norrbotten. Och det kommer resultera i en serie fotografier som kommer ställas ut här allt eftersom projektet fortsätter. Och man kan också följa Anders projekt på vår Facebook- och Instagram-sida. Tack för att ni har varit med i den här introduktionen till utställningen Samla och visa på Konstmuseet i Norr. Vi hoppas såklart att vi snart kan öppna dörrarna till museet och välkomna besökare igen. Men tills dess så fortsätter vi att lägga upp digitalt material.
Och vi kommer göra mer visningar om verken och de olika utställningsdelarna. Vi kommer också göra workshops och digitala samtal om museernas roll i samhället. Och sen kan man också titta på utställningens Facebook- och Instagram-sida för att följa de 3 konstprojekten. Tills dess så får ni ta hand om er och jag hoppas vi ses snart igen.